Hej, hej. Nu sitter vi här och äter igen. Jag med min härliga grönsaks äppelselleri blandning. Mamma, lite köttbullar. Mer rivna morötter. Mm. Och vitkål. Och vitkål. Men inte hade vi väl någon aning om att maskrosor skulle vara så fantastiska. Ja. Jag undrar om. Det är just därför maskrosor har fått sitt namn. För att vi ska liksom inte äta dem. För allting är gjort tvärtom liksom. Så här blir brödet nu. Lite hård kant men inte så mycket hål i mitten. Bra att använda en gryta. Vad tror du? Nu har ju flera hundra, 530% mer karoten än morötter innehåller maskrosor. 25 olika anledningar till att man kan använda maskrosor. Som snart blommar ju. Och jag kommer givetvis att bifoga ett recept på maskrosvinäger som man kan göra. Det måste vi testa. Vi måste veta hur mycket vinäger vi ska. Ja, men jag har ett recept. Mm. Och äppelcidervinäger har vi ju redan. Mm. Så det är bara att vänta till maskrosorna blommar. Och så ska man förvara dem på ett mörkt ställe och så kan man ha dem i upp till ett år. Alla möjliga positiva effekter på kroppen. Immunförsvaret. Magen. Full med antioxidanter. Har det A. B. C och K-vitamin tror jag. Mm. Fantastiskt. Ja, nu ska jag vänta. K-vitamin. Mm. Ja, vad var det där var bra för? Han är inte det stor. Ja. Nu får jag äta en till sån där förut och han håller det. Ja, det är mycket som är intressant. Hörru. Det här med solen och solpigmentering är också väldigt, väldigt intressant. Jag har fått lära mig lite nya fakta om det. Vad är det då? Det är att det som solkrämerna tar bort är de nyttiga strålarna. Nej, vad är det? Ja. Så det är otroligt mycket positivt med solens strålar och melatoninet. Det är melatonin eller melanin? Melanin kanske. Melatonin. Det är melatonin. Ja. Otroligt. Och det är ju lika mycket problem med människor som har mycket pigment. Som flyttar hit. Som tvärtom. Såklart. Vi får ju problem med solen. Att vi bränner oss. För att vi inte hinner med att anpassa oss. Och de får ju problem för att de får ju inte i sig någon D-vitamin. Det är ju bara runt ekvatorn som det fungerar tydligen. Men man ska inte sitta så länge för enbart D-vitamin. Nej, det är mycket mer än D-vitamin. Det är massor med helande processer som sker. Med hälsopåverkan av solen. Inte bara D-vitamin. Nu blev det lite bregott idag. Mitt smör. Som jag köpte som hade. Som var mjölkfritt. Förlorade mjölkfritt i slut. Hur ska jag kunna klara mig nu när jag dödar en gossa? Ja, det vet jag inte. Äpte du det här nu? Ja. Men har
har du inte gjort. Jag har inte dödat mig på sig. Det är någon annan som har gjort det. Man måste kanske tänka lite så. I sina aktiva val. Så att köper jag det här så stöttar jag något. Gör något lite bättre. Men jag tror ju återigen att vi måste röra oss mer utan länder och gränser. På vintern så tar man en båt och sen så åker man ner till runt ekvatorn här. Sen har man kanske kontakt med någon tribe. Man inte bor på båten förstås. Det här inrutade i olika delar av den här jorden som är platt. Den är ju vår allas liksom. Det kan ju inte vara någon som ska bestämma att du måste bo i Sverige. Eller att du måste bo i Rumänien. Tyckte du att tröjan var fin? Ja, men drar inte i det, men hade kunnat vara lite längre. Längre? Jag tycker det var perfekt. Jag gjorde det bara så att du skulle se. Bara inte krymper när man tvättar. Vi ska komma ihåg de gamla dagarna från Lemurien. Så. Jaha. Det är det de är. Du tjatar hela tiden om att de här är med i någon... Att det är någon... Ja, det är en sekt. Att det är en sekt. Utan det är inte det. Utan de kom längre i utvecklingen innan de lämnade. Till nästa nivå. För många tiotusentals år sedan ska jag tro. Det är det de visar lite mer genom mig och de här filmerna. Så. Du tror inte på det? Ja, jag tycker inte att det bara ska vara en människa som ska göra allt när det är tokigt. Nej, det kan man inte tycka. Men nej, de påverkar nog mycket annat också. Jag tror inte. Ja. När Folkbildningspartiet i Fria är också de. Anonymous är också de. Folkbildningspartiet i Fria. Va? Folkbildningspartiet i Fria. Ja, eller folk. Ja, de folkbildar. De är inte ett parti. De började som ett parti. Sen så kom de på att... Precis som jag kom på att det går inte att ha parti. För parti, då blir det... Samma system. Det ingår i systemet. Men var det inte någon som röstade på det? Nej. Skulle rösta på det om det var? Jag skulle tro att det finns en del som skulle rösta på dem. Tidningen Nya Tider tror jag kan vara med där. De kan vara med där bakom kriserna någonstans. De är med och drar i alla möjliga trådar så. Jaha. Men det var bara själva föreningen hette. Ja? Folkbildningspartiet. Nej, jag heter inte Folkbildningspartiet. De fria är enklast då. Bara. De fria. Ja. Det är just det vi måste bli, fria. Från systemet. De som har vänt allting upp och ner. Ja.
då frågar man från de fria från vad? Systemet. Systemet? Ja. Skatten, systemet, pengarna, allting sitter ihop i ett stort kit. Du förstår inte hur mycket de har påverkat oss omedvetet, medvetet. Det är inte reklam bara, en väldigt, väldigt liten del. Det är skola, det är religion. Det är genom utsläpp, sjukvård, vaccination. Allt är tvärtom. Du behöver inget. Du jobbar med förebyggande. Homoepati skulle vi nog behövas. Men framförallt lära oss vad blommor och örter och sånt får du använda till. Tror du hon är uppe och har någon mat? Kerstin? Ja, jag vet. Du brukar alltid kalla henne för Kerstin när du tror att du tycker att vi ska... Nu är du somnat på soffan lite så. Ja. Det var det. Delar maskrosvinäger och länkar om solning som är mycket viktiga. Ha det så bra.